Hallå där, ja, normalt är väl att bilar stiger i pris, men dagens testbil, den har sjunkit i pris med 50 000 kronor, säger Glenning. Men han tycker fortfarande att den är avskräckande dyr. Nu kör vi det här. Och det här, det har blivit en verkligt lyckad kombination för BMWs nya 5-serie. Särskilt som den här nya modellen är fylld med massor av modern bilteknik. Nya 5-serien går verkligen på nock i storbilsklassen. Det här blir en allvarlig konkurrent till Volvo och Saab, men framförallt till Audi och Mercedes. Den heter 523 och jämfört med föregångaren har den nya modellen sjunkit med nästan 50 000 i pris. Dagens baspris är ändå 285 000. Mycket pengar, men också en väldigt fin bil. Titta bara på inredningen. Här finns dubbla krockkuddar och som vanligt för BMW är allting elegant gjort med verkligen hög finish. Instrument som har bildat skola och reglage som har en perfekt funktion. Och ratten, den är naturligtvis ställbar, både i höjd och längdled. Och stolarna är ergonomiskt utformade. Förresten pressas luft genom stoppningen så att sätena kan andas. Genomtänkta reglage för stoljusteringen gör det lätt att ställa in en önskad sittposition. Baksätet har också blivit rymligare än i gamla modeller, men fortfarande är den inre takhöjden alldeles för dålig. För det ska vara riktigt bekvämt, och det ska det ju vara i en sån här bil. Diagonala inre balkar ger ett extra skydd i dörrarna. Bagageutrymmet är förstås bilens stora nackdel. Det är för litet för storbilsklassen. Men på sedvanligt BMW-manér hittar vi förstås en verktygsuppsättning i luckans innersida. Och bakom en annan lucka i bakskärmen så sitter batteriet. Det är väl bra med lite extra tyngd bak. Hög släpvagnsvikt hela 1875. Elhissarna har automatstopp så man inte ska klämma sig. Den här nyckeln, den är ju för sig ett väldigt effektivt stöldskydd, för den innehåller nämligen ett datachip som medger att man har hela 100 miljarder kombinationsmöjligheter. Det här är omöjligt att kopiera. En sak har BMW inte ändrat på, det är bakhjulsdriften. Och med bakhjulsdrift blir det förstås slingrigt på vintervägar, och såna här uppställ är inte ovanliga. Men även det har BMW rått bot för med ett system som heter ASC, automatisk stabilitetskontroll. Det är standard, kan kopplas ur och i. Och det finns även en indikering för systemet om det är ur eller ikopplat på instrumentbrädan. Med ASC ikopplat så blir det praktiskt taget omöjligt att spinna loss med bilen. Här drar vi faktiskt iväg med full gas, även om det inte ser ut så. Och skulle något hjul börja slira så stängs insprutning och tändning av tills hjulet åter har väghjälp. Hela tiden så berättar varningslampan på instrumentbrädan att ASC är i funktion. Det här systemet gör BMW nära nog idiotsäker på vintervägen. Bidragande är naturligtvis också den spårkorrigerande framvagnen som rättar till förarmisstag vid under- och överstyrning. Den här täckplåten döljer ljudanläggningen som är standard. Och från ratten justerar man såväl station som volym. Och lägger man in farthållaren, ja, då kör den sig nästan själv. Nej, skämt åsido, nya 5-serien har en så pass respektingivande prestanda att man sannolikt ska tygla den mycket väl och inte köra den av en slump. Eller låta den köra själv förstås. Fast genom ASC-systemet, alltså den automatiska stabilitetskontrollen, så får den ju ett uppförande, exempelvis i slalombanan, som man nästan tror är omöjligt för en sån här bil. Det är faktiskt precis som gamla Stenmark en gång i tiden sa, det är bara åk. Det finns många olika sätt att förändra en bils körkomfort. Det kan vara mekaniska eller elektroniska. Det kan vara mer eller mindre avancerat. Men till syvende och sist så är det i alla fall förhållandet mellan bilens fjädrade och ofjädrade vikt som avgör hur den ska uppföra sig på vägen. Det är därför som BMW har gjort sina hjulupphängningar i aluminium. Här kan vi se framvagnen lite tydligare, sedd uppifrån, hur hela framvagnsbryggan, de undre bärarmarna och till och med fjäderbensrören, allt är gjort i aluminium. Till och med bromsoken är gjord av aluminium, och det är samma sak med hela bakvagnsupphängningen. Så här ser hela bakvagnen ut när vi ser den lite grann uppifrån, och här ser vi tydligt den här stora aluminiumbryggan som har hjulupphängningen infäst i sig, och sen är den infäst i karossen.
Bakaxeln är utav den flerlänkade typen, multilänkarmar kallar man det för. Och det här ger en väldigt fin konstant spårvikt som ger mycket säkra köregenskaper. Fyrventilsteknik, avancerat insugningssystem är exakt vad som finns på den sexa på 2,5 liter och 170 hästar vi hittar i 323. Och trots en mycket bra prestanda är faktiskt bensinförbrukningen låg. Vid blandad körning tar den 9,7 liter på 100 km. Det är det nya EU-måttet. Nya 5-serien passar förresten också bra in i vår vackra natur. Freon och lösningsmedel är bannlysta, lacken är vattenbaserad och cirka 90% av bilen går att återvinna. Vissa plastdetaljer görs redan nu av återvunnet material. Och avgasutsläppen ligger långt under gränsvärdena. Och så var det där med kostnader. BMW är ju känd för att vara en dyr bil fast med hög kvalitet. Och visst kostar reservdelarna en bit över genomsnittet. Avgassystem över 6000, det är 3 gånger mer än en vanlig bil. Och en databox för över 7 och en torkare för över 200 kronor. Men servicen är förstås inbakad i priset under 2 år eller 5000 mil. Och andrahandsvärdet är topp. Fast man får ju betala 285 000 för att få ett sånt fint andrahandsvärde. Och det är väl mycket. En bil för nästan 300 000, ja, den borde väl åtminstone ha ordentliga garantier. Och det har BMW för all del. Den har naturligtvis det gamla vanliga, 1 års fabriksskada, 3 års vagnskada och 6 års rostskydd. Men dessutom så har man också en haverihjälp över hela Europa som gäller i 3 år om man skulle få stopp av någon anledning. Och till det en servicegaranti på 2 år eller 5 000 mil. Och då kommer vi till den spännande frågan. Hur många rattar ska den här bilen få? Och vi börjar med trafik. Den är körglad, den är rymlig och vägsäker trots bakljusdrift. Det ger 4 rattar. Ny teknik, inte bara för teknikens egen skull utan för att hjälpa föraren till en säker färd. Vi ger full pott. Den är avskräckande dyr, men trots en dyr entrébiljett så är modellen förvånansvärt billig att äga. 5-serien är också en av klassens säkraste när det gäller krocksäkerhet och uppfyller med råge gällande miljökrav. Både garantier och utrustning är generösa. Garantierna är till exempel klart bättre än konkurrenten Mercedes. Fyrtal i 4-or och en 5-a. Det ger 21 rattar och det högsta betyget någon bil har fått i våra tester så här långt. Om vi jämför med 2 andra aktuella modeller i samma storleksklass så ser det ut så här. Ford Scorpio har fått 19 rattar och intressant är att hetaste konkurrenten Mercedes E230 bara fick 18. Mercan föll på sämre totalekonomi. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.